Har vi inte allihopa längtat lite grann efter att få stå där och vara den här hårdrockslegenden? Det är en ganska god känsla. Förra gången jag stod på scen på Liseberg, det är faktiskt 1980. Det var inte riktigt så här lite publik då. Det var närmare 1300 stackare som fick lyssna när jag sjöng White Christmas. Skolavslutning på Olems gymnasiet. Jag tänkte faktiskt att ni ska slippa och höra mig sjunga. Men på tal om White Christmas finns en koppling till jul och julhandel. Och det är ju någonting som händer och som blir en mer och mer viktig händelse i den här världen som vi lever i. Jag tänkte att ni ska få hänga med mig backstage. Mitt rockband, och ni fattat, heter Black Friday. Och det är det som är mitt ämne idag. Först vill jag sätta, vad betyder Black Friday för mig? Och för oss på Tripnet då? Black Friday är ju en företeelse. Ett kritiskt affärssystem som utsätts för en enorm påfrestning under en väldigt kort tidsperiod. Tidsperioden för Black Friday är 24 timmar. Men jag kommer ha ett exempel till för att påvisa att det finns fler Black Fridays. Som sagt, Tripnet. Vi driftar hundratals affärskritiska IT-system, och det har vi gjort i över 20 år. Själv Göran Sjöberg, som sagt, jag är driftchef på Tripnet sedan 10 år tillbaka och ansvarar för vår leverans 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Lite exempel. Folkspel, varumärket, bingolotto känner alla till. Folkspel känner förhoppningsvis många till. Folkspels Black Friday, den är på uppesittarkvällen, alltså den 23 december. Då rasslar det till i våra datahallar här borta på vägen. De säljer för 135 miljoner kronor under det dygnet. Det är närmare 3 miljoner bingolotter som säljs. Och sen har de ytterligare en del intressanta spel som man gärna vill vara med på. Det är dessutom en direktsändning i tv på absolut bästa sändningstid. Det här innebär ju för oss som en driftorganisation. Det gäller att vara förberedd. Här får ingenting hända. Det får inte fallera. Och det är det jag ska berätta om lite grann, hur vi förbereder oss för detta. De har en nästa puckel för den stora försäljningen för dem och piken. Det är från 15.00, sista julhandeln, folk är ute och handlar de sista julklapparna, fram till programmet börjar. När programledaren, nu byter de ju programledare ganska ofta på bingolotto, så att vi vet inte vem det blir året som kommer. Men han gör en sista uppmaning att du ska gå ut och spela. Du ska utköpa lotter. Och mina killar på plats, de ser när han säger det. Vi ser det köpet. Så mycket trafik genererar det och så mycket lastar det i systemen. Väldigt spännande. Dessutom har vi lotteriinspektionen på oss, vilket ställer väldigt höga krav på säkerhet och så vidare. Det får inte hända något. Det blir väldiga konsekvenser av det. Den jag tänkte vi ska prata om idag, det är våran kund Elköp, och i Sverige är ju varumärket Elgiganten det som är mest känt. I Norge heter det Elköp. Det här systemet, det kör också i Danmark, Finland, Tyskland och några ställen till. På Black Friday, alltså fredagen, den sista fredagen i november, då genererar de
40 miljoner norska kronor i försäljning i timmen. Det blir 770 miljoner norska kronor senast 2015. Och det som är ännu mer intressant är att Elköp, de hade en försäljningsökning på Black Friday med över 200% från föregående år. Det är en ganska intressant och spännande utmaning vi har 2016, tänker jag. Man kan omsätta det där i hur många kundvagnar som springer igenom i kassan i en butik. Jag räknade lite grann på det här och kom fram till att det är 9 kundvagnar per sekund i 24 timmar. Det blir ungefär som den där tjurrusningen som är nere på Ullared. Fast i Ullared har de ju den när de ska in i butiken. Vi står för det intressanta att de står i kassan och ska betala allihopa samtidigt. I 24 timmar ska de göra det dessutom. Och det ska det här systemet palla. Och min organisation som har driftansvaret för det här ska palla det också. Så vi har lite utmaningar. Black Friday som företeelse då lite grann. Det är ju så den traditionella julhandeln och mellanårsrean har ju varit den stora försäljningstoppen för väldigt många. Är det naturligtvis fortfarande för väldigt många. Men Black Friday har trillat in på bara 3 år här i Sverige. Så har den tagit över och blivit den absolut största försäljningsdagen. Och det innebär att vi har fått en jättetopp som vi ska hantera i november. Och sen har vi en ganska hög belastning och så kommer det ytterligare ett snäpp i mellandagarna. Och sen så småningom börjar det lugna ner sig. Nu är det ju så att våra kunder de vill gärna sälja mer och mer så de hittar ju på nya dagar. Så senast när de hade haft Black Friday och det gick bra så insåg de ju att de skulle ha Bloody Monday då. Så på måndagen så var det bara att köra igen. Jag tittade lite grann på generellt i Sverige kring just Black Friday då. Och 2015 så ökade försäljningen i snitt med 80% just på Black Friday. Och det känns som det där är någonting som kommer stanna och det kommer garanterat att utvecklas. Hur framtiden ser ut? Ibland känns det som man skulle vilja vara en spåman. Ibland känns det ganska skönt att man inte är det. Men det är som det är. Det händer saker och det händer fort och det händer mycket. Jag tänkte bara nämna lite grann kring säkerhet. Att tänka säkerhet är viktigt har jag skrivit. Varför vill jag prata om det idag? Någonstans så är det ju så att med den här försäljningsökningen och så viktig som den här marknadsdagen eller försäljningsdagen är så finns det alltid element som tycker om att bråka med en och stöka till för en. Att tänka säkerhet handlar i mångt och mycket om att vårda sitt varumärke. Att vårda sina kunder och kundupplevelserna. För man vill ju, som några talare tidigare har sagt, ja, man vill att kunderna ska komma tillbaka. Och om man jobbar med säkerhetsfrågorna, förebyggande syfte, då löser man det mesta. Läckage på kunduppgifter och såna här saker ute på nätet, det är inte riktigt roligt och då kan man tolkas som inte så seriös längre. Så det är väldigt viktiga. Och vem vill att en DDoS-attack stänger butiken, tänker jag. Men som sagt, jag lovade att ni skulle kliva in backstage. Och då ska vi göra det.
Och min kund, Elköp, de har vi haft hos oss i 6 år. Och den sajten och det systemet som vi installerade för 6 år sedan, det var en liten e-handelssajt. Den var inte så liten. Det var väl ett 50-tal servrar och en jädra massa disk och hejsan hoppsan. Men vi ska inte prata om det, för det är inte så intressant. Men vi har fått jobba och hitta sätt tillsammans hur vi kommer åt det här och hur vi kan utveckla systemet, produktionsmiljön och så vidare på ett bra och tillförlitligt sätt så att vi faktiskt fixar det här som vi har tänkt på slutet på året. Vi börjar direkt i januari. Deras peak slutar 15 januari. 16 januari, då träffas vi. Och vilka är vi? Det är vi som är driftpartner. Det är Elköp som är systemägaren. Det är applikationskonsulterna. Det är folk ifrån Elköps marknadsavdelning och så vidare. Och där vi börjar egentligen med att titta och få till oss, hur ser affärsplanen ut för året som kommer? Vad är det deras marknadsavdelning, deras försäljning? Vad är det de vill ha ut av det här systemet under året som går och framförallt på de där stora händelserna som kommer på slutet? Så att vi allihopa som ska jobba med det här systemet får reda på vad det är för förväntningar var på oss. De här förväntningarna är jätteviktiga för alla som är inblandade. Mina killar, jag har personal som jobbar dygnet runt. De jobbar inte dygnet runt, men de jobbar i skift. Alltså driftspersonalen som ska sköta om det här året runt, hela tiden. Så att alla är införstådda vad det handlar om. På det sättet skapar man delaktighet och engagemanget. Vi utvärderar tekniken. Hur har tekniken funkat året som har gått? Vad finns det för saker vi behöver förändra, förbättra, skruva på? Men vi utvärderar också vårt eget arbete och hela teamets arbete. Det är oerhört viktigt att alla människor är med på banan och att de är med hela tiden. Min erfarenhet säger att tekniken funkar nästan alltid. Människorna måste funka alltid. Och då gäller det att sätta förutsättningar och ge dem förutsättningarna för att klara det. Ur de här sakerna så får vi fram en bra plan. Som sagt, som förstår och engagerar alla som är inblandade. Sen fram till sommarsemestern, då har vi full tröj och den pågår just nu då. Då handlar det om att jobba med teknik, plattformar, mjukvaror och allting som ska upp på banan och bytas ut. Säkerhetsarbetet, som sagt, som jag nämnde. Teamet som ska göra det, att de får utbildningar och så vidare så att de kan köra på. Och att de är förberedda. Och sen har vi det gränslösa. Elköpsfallet är jätteintressant. Vi jobbar med tyskar, italienare, vi jobbar med svenskar, vi jobbar med norrmän och vi jobbar med stockholmare. Det är kultur vi snackar om och det måste funka. Och därför gäller det att bygga team hela tiden också. När semestern är slut och det går fort fram till semestern, då börjar det roliga. Prestandatester, lasttester, D-dos, vi gör redundanstester. Alltid spännande att släcka en hall och se vad som händer. Katastrofövningar, testa alla rutiner, alla funktioner, hela kittet. Så människorna är beredda. Tillbaka till människorna. Och till slut får vi göra de sista intrimningarna.
Ja. Vi satt och snackade här, sa jag, att ett fenomen vi ser som jobbar de inkluderna retailers, det är ju bloggare. Driver ju trafik helt plötsligt. Helt plötsligt slår ett plagg och ser det liksom miljontals andra. Jag har inte en sån. Vi gör så, och det ligger ju i det här att förstå affären. Det gäller att sätta upp relevanta mätningar, alltså att så att vi kan se i realtid vad som händer i systemen. Och vi försöker se det i ett affärsperspektiv, att vi mäter hur många orders i timmen, hur många orders i sekunden, så att vi kan reagera omedelbums på det. Ja, då skulle jag egentligen vilja säga så här. Mina fyra tips. Gör en bra plan, sätt förväntningar. Se till att ha ett sammansvetsat team. Preppa dina system. Och som Einstein sa, den som aldrig gör ett misstag har aldrig provat något nytt.